Då ska jag beskriva då den här funktionen med hjälp av en värdetabell. Där låter x vara 0, 2, 4 och 6. Så jag tar och ritar min värdetabell så där. Skriver x där och y där. Och så skriver jag 0, 2, 4, 6. Så där. Och så sen tänker vi, okej, 10 minus x-värdet. Om det är 0, då blir det ju 10. 2, 10 minus x-värdet som är 2. 10 minus 2, det är 8. Och så sen 10 minus x-värdet 4. 10 minus 4, det är 6. Och sen slutligen då 10 minus 6, det är 4.